Jag ser en rörlig bild och jag tar det som ett tecken på att vårt seminarium nu har börjat, vårt mycket högstående litterära samtal mellan Kai Korkea och mig, Mark Levengård. Hej på dig, Kai. Hej Mark, roligt att se dig. Jätteroligt att se dig. Och på lördag kommer vi ses, du och jag, på riktigt på den här Tove-festivalen i Stockholm och delta i samma panel. Eller i Helsingfors den här gången. Förlåt. Förra gången var det i Stockholm, du har alldeles rätt. Nu är vi 30 sekunder in i sändningen och jag har redan mockat jättemycket. Men vi ska ta det bra härifrån. Idag ska det inte handla om Tove, utan det ska faktiskt handla om dig och din fjärde roman som heter Röda rummet. Och en väldigt, väldigt speciell roman. Den kom ut i somras, eller hur? Ja, helt bara för en månad sedan ungefär. Så att den är ännu rykande färsk, kan vi säga. Och det ska ju inte spela någon roll med recensionen, men vad jag har läst så har den blivit väldigt väl mottagen. Ja, nu är det, alltså hittills har jag väl nog fått godkänt, kan vi säga. Jag var nervös för att jag visste att bokklubben i min hemby i Österbotten så skulle ha den här som sin introduktionsbok för hösten, och i den klubben så sitter min mamma och diakonissan, och jag tror att medelåldern är där kring 75, och de då valde den här romanen för att jag är från hembyn. Men att jag tänkte ju inte på dem när jag skrev den riktigt, så att jag var ganska rädd nu då att höra hur den hade tagits emot, men att den hade fått med beröm godkänt också av de här 80-åringarna som var lite ambivalenta till vissa delar av tematiken, sa de. Men att annars hade de tyckt att det var spännande. Så att också där fick den godkänt. Men då ska vi, för den som ännu inte haft nöje att läsa den här boken, så kan vi berätta att det finns en BDSM-tematik i boken, och därför glädjade mig att du varken tänkte på din mamma eller på Abbe Disson när du skrev den här boken. Och att den ändå föll i god jord även i Österbotten faktiskt. Ja. Nu ska vi inte avslöja för mycket av handlingen, men man kan säga att, så mycket kan man berätta, att en ung författare i bostadsbristens Helsingfors bestämmer sig för att lägga in en annons i Hufvudstadsbladet om att han skriver en bok till den som är villig att ge honom ett fördelaktigt bostadskontrakt av något slag. Och hamnar alltså i ett läge där han måste skriva en bok på beställning. Och därför utvecklar sig boken med ganska många trådar till att handla om beroende och medberoende och dominans och småningom underkastelse och förgreningar till rent sexuella, alltså fetish-SM och BDSM, men också underkastelse på väldigt många andra plan och nivåer. Jag har aldrig läst något liknande om Helsingfors tidigare, Kai. Vad roligt att höra. Så, ja, dels har jag inte att egentligen läst böcker om det här Helsingfors ur ett homoperspektiv. Och inte på svenska i alla fall. Men att inte heller har jag läst om PDSM på det här sättet. Och jag tänkte nog mer än jag skrev liksom, att här finns en massa historier att berätta. Och liksom avstamp till romanen kom också delvis från när jag flyttade till Helsingfors. Det är 12 år sedan och jag fick en massa nya vänner. Och sen blev alla mina straighta vänner blev föräldrar. Och det innebar att jag fick mer och mer gay-vänner. Och en massa av dem hade liksom också olika anknytningar till olika subkulturer. Och jag liksom diskuterar med dem och jag hörde liksom så många intressanta historier. Och i något skede insåg jag att jag måste ju skriva om det här. Varför har ingen skrivit om de här människorna och om den här kulturen? Så att det och så sen också den här helt faktiskt då sanna historien. Att jag, när jag letade efter en bostad som 29-åring ungefär och inte hade då råd att ta ett lån eftersom jag skrev kolumner för huset, så det inte gav
enorma arvoden, ska vi säga. Så la jag då alltså in en sån här annons, att jag erbjöd mig att skriva en bok till någon som skulle sälja mig en lägenhet till ett vettigt pris. Och de här två sakerna då, alltså den här bostadsannonsen och sen de här helt otroliga historierna av de här människorna som jag upplevde att inte var hörda, så blev nu då till en roman som jag in i det sista var osäker på om skulle hålla ihop, för att jag tänkte bostadsbrist och SNM liksom, hör de ihop? Men på något plan så gör de det, för att i den skede som du tar lån och du är skuldsatt så är du också underkastad någon, och det blev på något vis att det ändå det made sense på olika sätt. Jag tror att det var Gunnar Sträng som sa det, men som Göran Persson sen upprepade, att den som är satt i skuld är inte fri. Mm. Ja, men... Och det stämmer ju väldigt, väldigt bra i förhållande till detta. Och din bok rör sig om skuld på så många olika plan. Men jag måste fråga, när du satt in den här annonsen, jag visste inte om att det var byggde på en sann historia. Hur gick det för dig? Fick du erbjudanden? Inga svar, inte ett enda. Alltså jag hade ju föreställt mig att eftersom det var i Hufvudstabladet, jag tänker att det är då en massa inlandssvenskar i Eira som läser Hufvudstabladet, och de har ju då en massa extra lägenheter, tänkte jag. Och sen har de ju också släkthistorier, eller jag utgick från det, och att de då, alltså någon av dem borde ju ha en så pass intressant släkthistoria att de skulle vilja ha den nedtecknad. Och sen om de nu råkar ha någon extra liten etta någonstans i Munksnäs eller någonting, så skulle de ju eventuellt då kunna komma med på en sån här byteshandel. Men inga svar faktiskt, inte ett enda. Jag tycker det hedrar dig. Vi brukar säga i min bransch, nöjesbranschen, att det enda som är värre än att vara en hora, det är att vara en hora som ingen vill ha. Så jag tycker att de borde ha svarat på din annons. Det skulle vara väldigt spännande att se vad det blev av det, helt enkelt. Ja, alltså det är så. Men jag insåg ju också att den här annonsen är ju ganska alltså paradoxal, för att dels så skriver jag ju där då att jag anser att mitt skrivande är så pass bra att det skulle vara värt någonting värdefullt. Men sen också är jag beredd att bjuda ut mig till helt vem som helst. Så den här integritetsfrågan är ju inte helt tydlig där. Men att det där är nog helt... Eller som de tankar som ju väcktes av det här då, är ju som att det är ens möjligt att liksom skriva någon annans historia eller någon, alltså att göra någon annans konst och så här, och det är ju liksom en omöjlig fråga alltså. Jo, för det är också det som jag tycker är så spännande med hela boken, är att alltså min erfarenhet av livet är att integritet är någonting man tummar på. Och integritet och tid är ingen bra kombination, därför att 20 år senare gör man saker som man aldrig skulle ha tänkt sig man kunde göra, vad man ville göra, bara för att få livet att gå ihop på något märkligt sätt. Ja nej, alltså det där är helt sant, och det är ju också att liksom, alltså som att om du har någonting som jag vill ha, eller som jag behöver, Så har du ju liksom makt över mig. Att det är som på något vis maktförhållande i sin mest grundläggande form. Och om du har någonting som jag verkligen behöver, som till exempel en bostad, så har du ju som en väldigt stark makt över mig liksom. Och det är ju exakt där som man börjar då lösas upp i kanterna och tomma på sin integritet, som du sa. Mm. Det är ett väldigt kört tillstånd. Det är så. Det finns en slags integritetsoskuld. Det vill säga att man tummar på den en gång och tänker att men jag gör det bara som en tillfällig lösning. Men när man väl har gjort det så är liksom oskulden körd. Och sen blir man vuxen på riktigt, tyvärr, tror jag. Du skrev en så rolig sak i boken som är problem med bostäder. Du skrev: tänk på alla finlandssvenskar med nyckelknippor som rasslar av jugendlägenheter. Det var en så fin beskrivning. Och där tänkte jag att alltså för mig som både är homosexuell och som är finlandssvensk, så för mig kändes det så enormt lyxigt att få spegla mig i en bok som för en gång skull binder ihop mina kontexter. Liksom.
du vet, alltså det är på något vis, alltså det utspelar sig ganska mycket i Eira och Töle, vilken miljö som faktiskt är min barndomsmiljö. Dels växte jag upp på 80-talet och dels är jag finlandssvensk och homosexuell. Men desto gladare blir jag över att både diakonissan och din mamma ändå kunde läsa boken med behållning. För den har ju någonting, alltså det, hur smal den är med varje sin tematik, så är den så skickligt gjord och så liksom ärlig. Att jag tror att man kan läsa in allt mänskligt liv som man kan göra i bra böcker. Du vet, man kan liksom ändå känna igen sig. Tack. Och det här, ja, alltså, jag tänker ju att alltså de här frågorna om makt och om liksom underkastelse och att tumma på sin integritet och att längta efter stabilitet, längta efter ett hem och till vilket pris, det är ju på något vis ändå universella frågor, att man måste inte liksom vara en minoritet i en minoritet för att liksom kunna uppleva dem relevanta. Men att jag tänkte nog också att jag menar, vi har ju några finlandssvenska författare som har skrivit liksom ur Cape-perspektiv eller ur queer-perspektiv överhuvudtaget, men att jag har inte ännu läst liksom en hel roman, en finlandssvensk roman som utspelar sig i Helsingfors och nästan uteslutande bland homosexuella. Annars är det intressant, för jag läste någonstans om dig, Mark, om jag får ta en litet sidospår, att du också stammar. Är det sant? Mm. Det stämmer, ja. Men det hörs inte som lika bra på dig som på mig som också stammar. Ja, jag tänker väldigt lite. Det andra brukar tänka, men jag brukar stämma mest när jag blir upphetsad. När jag liksom, för då blir det så att det liksom, att då sänder hjärnan så snabba signaler till munnen att munnen går liksom i lås på något vis. Ja. Men jag brukar själv tänka väldigt lite på det. Ja, liksom att inte bara, för jag är ju också homosexuell och inlandssvensk. Och jag räknar ut någon gång alltså att om det finns 5 miljoner finländare och var hundrade är då som stammar, och sen var 20:e ännu är finlandssvensk och sen ungefär 1 på 15 är homosexuell, så innebär det att det borde finnas ungefär 170 stammande finlandssvenska bögar, och jag har aldrig träffat någon annan innan, så jag är hemskt glad över det här, att jag inte är ensam. Fast jag tror att du räknar för högt, jag tror inte att var 100 människor stammar, jag tror att typ var 800 människor stammar. Ja, men enligt alltså statistik från logopeder som jag umgås en del med, för att min närmaste vän och hans sambo studera båda logopedi, så det här är faktiskt upp till 1% som lär ska stamma. Men jag tänkte liksom att vi 170, att vi borde liksom hyra någon sorts lägergård eller någonting och bara liksom samlas och, jag vet inte, se på Eurovision och prata om konsonanter eller någonting, jag vet inte. Kan vi göra det på Lärkulla i Karis? För där kan jag skriva. Det skulle vara jätteroligt att återkomma som lägligt förstämmande homosexuella finlandssvenskar. Det skulle vara jättekul. Jag är med dig, Kai, på detta äventyr. Det är så här. Jag måste ändå, alltså, en stor del av handlingen för oss tillbaka till 80-talet i Helsingfors. Och grejen är att jag föddes 64, det vill säga att det var mina tonår. Och jag kom till Sverige 85, kom till Sverige, den här världen var fullständigt osynlig för oss som var unga homosexuella då. Och det harmar mig jättemycket. Alltså jag blir riktigt sur över att det inte fanns någon vägar in i den här världen. Och att det var ingen som var villig att ge oss någon som helst information om att det faktiskt fanns. Alltså om nu inte BDSM, vilket kanske skulle vara lite hårt på den tiden för oss. Men ändå berätta att det fanns några vägar överhuvudtaget i staden. Hade det varit svårt att få fram den här faktan för dig när du har gjort researchen för boken? No, alltså, det här bokens röda rum, som ju är, utan att nu då avslöja för mycket, så det här röda rummet är en sorts samlingsplats för den här subkulturen av
av de masochister och fetischister som rörde sig då i Helsingforsnatten. Och sådana har jag förstått att existerade, liksom, jag menade det finns också i Helsingfors en förening som heter MSC Finland för just det här fetischister av olika slag, och den grundades för 45 år sedan, alltså vad blir det då, 76 eller någonting. Touko Laaksonen var ju en av de grundande medlemmarna. Han bodde ju också helt faktiskt i närheten av den lägenhet som jag skriver om här. Och jag alltså så pratade med en del äldre homosexuella som var liksom med, och de beskrev liksom motsvarande samlingspunkter. Men att mitt röda rum är nog helt liksom fiktivt, men att utgå liksom från berättelser om verkligheten. Det är det som jag tänker på när jag ser Tom of Finlands art till exempel, alltså konst. Så säger jag att Touko visste nog vad han pratade om. Så mycket kan jag som en erfaren homosexuell man säga. Och jag kan säga att den kultur som han skildrar i sina bilder och den fantasivärld är väldigt avancerad och kommer från en kreativ och liksom spännande subkultur som jag fortfarande inte kan begripa hur vi aldrig hittar några ingångar på om man inte var liksom invigd i den världen. För alltså, det kommer att låta löjligt här nu, men när jag gick i åttan, det måste jag säga 1979, så skulle vi få undervisning i sexualkunskap i Mattlidens skola. Och vår lärare, han var 52 år gammal och bodde hos sin mamma. Och troligen visste vi till att börja med mer än han om hur barn kommer till och sånt. Liksom. Men han undvägde kapitlet i det längsta, för han hade sån ångest för det. Så kapitlet innan handlade om örat. Och det var ett sånt jävla tjat om det där förbannade örat. Det skulle göras miniatyrer i styrox av det och genomkärningar och shit. Och sen när vi äntligen kom till det här kapitlet om fortplantning, så hasplade han genom allting med sån fart så vi fattar absolut ingenting. Och sen har han mage att avsluta lektionen med att säga att, och så finns det någonting som heter homosexuella, men de har vi inte i Finland. Fattar du? När man sitter, liksom, sitter där, var jag 15 år gammal, och Petti som var så modig, han frågade, men var har vi dem då, magistern? Och magistern svarade att kanske i Sverige, sa han. Men förstår du, att det liksom, att det fanns absolut inga vägar in överhuvudtaget i detta. Ja. Och därför blev jag så enormt fascinerad över att läsa. Alltså, sen träffade min första pojkvän i Stockholm, han var också från Finland. Och vi kom ut, jag var då 17 fyllde år och han var 18. Och vi kom ut, för vi var så otroligt kära så vi tänkte att men det här kan vi inte hålla hemligt. Liksom. Och det blev ett hiskeligt ståhej. Och när vi hade varit ihop i 3 år och fortfarande inte träffat några andra öppet homosexuella. Jag minns inte att vi skulle träffa några andra som var liksom dolda, men då minns jag att vi såg en liten annons i Hesari som stod att om du vill vara med och manifestera för allas lika rätt till kärlek, så kom till Havis Amanda, så var det givet klockslag och datum. Och vi tittade på varandra och tänkte att allas lika rätt till kärlek, det måste ju då handla om sådana som vi. Och så gick vi dit och så var vi kanske, inte vet jag om vi var 15 personer kanske, som samlades där och så hade vi någon liten demonstration och pep så här, frihet, frihet, frihet. Jag vet att jag lyckas fatta nu ingen riktigt vad vi ville eller vilka vi var liksom. Men hon var med, hon som är så tuff, Tina, vad heter hon, Tina Lindfors. Vet du, en fantastisk dansare. Hon var, henne minns jag att jag träffade på den här paraden. Liksom. Men att liksom, och jag trodde på allvar att ingen annan levde ut sin sexualitet. Men så säger jag nu i din bok att det fanns en väldigt avancerad subkultur. Och det gör mig väldigt glad och samtidigt lite frustrerad. Jag tänkte att vad mycket roligt man inte missade om. Ja, men jag är ju alltså i år ett märkesår på många sätt för sexuella minoriteter i Finland. I och med det 50 år sedan homosexualitet avkriminaliserades och 40 år sedan det togs bort ur sjukdomsregistret. Och det är också 10 år
sen, och märk väl, endast 10 år sen sadomasochism och fetischism och transvestitism ströks ur THLs register över sjukdomar också. Så att jag menar, det är ju någonting som har varit skambelagt, alltså ända tills helt nyss, alltså, och just som att även om nu knappast någon har diagnostiserats med fetischism och fått sjukledigt på hemskt länge, så i alla fall, alltså det bara hettar ju massor om hur liksom förtiget de här historierna har varit. Avsäkert, no, alltså så mycket har ju att göra med okunskap och skam. Men den här historien har ju helt underbar, och det måste jag ju nog säga att det arbete ni gjorde, alltså att ni får några dit och liksom tog de här första stegen, så det är ju det som har lett till att jag idag till exempel får vara gift med min man här. Och att det är nog ett helt otroligt viktigt jobb ni gjorde, och så här i efterhand helt horiga liksom också att tänka på hur modigt det var, eftersom just faktiskt det var bara så få människor och ännu liksom att det var traktat som någonting sjukt liksom. Jo, tack snälla. Alltså, nu kan inte jag lova att det där var den första paraden, men det var i varje fall bland de tidiga, och det är klart att jag i efterhand kan känna mig stolt, men det var ju, allt var ju mest tillfälligt. Men tack i alla fall för de snälla orden. Det liksom, det var, men och jag brukar nu tänka så här, alltså, fast det gäller nog dig lika mycket som mig, att jag tror att vi i efterhand kommer att se tillbaka på våra liv och vara uppriktigt stolta över att vi har fått vara en liten del i en lång kedja av människor som ändå har försökt skapa en bättre värld för de unga homosexuella och hbtq- och queer-generationen som kommer. Liksom. Att det, och det där tror jag också att, alltså där tror jag att din bok kan vara, för vi viftar lite med den så vi lite reklamar. Det tror jag också att din bok kan vara en väldigt bidragande liten tegelsten i det bygget faktiskt, och peka på hur riktigt det. För det är sen det absurda med Finland. Alltså jag och Johan, när vi då kom ut så det var då så enastående med två homosexuella som var ihop att vi hamnade i huvudstadsbladet mot ett löfte om att vi skulle få vara anonyma. Varpå de döpte om mig till Markus och Johan till Johan och tog någon slags profilbild där man kände igen oss båda. Jättepinsamt och jättekorkat. Och folk tyckte, och mina kompisar, att jag måste säga mina kompisar, att inte en enda sa upp bekantskapen med. De försökte tala mig till rätta och säga att nej, men nu ska vi upp med en kvinna. Liksom. Jag sa att jag förstår konceptet, det är inte liksom. Men jag är bara så kär i Johan, vilket jag var. Och sen måste jag säga att fast folk skakar på huvudet, fast folk hade åsikter, så det hände aldrig någonting. Alltså, vi har aldrig med någonting våldsamt eller någonting, utan folk liksom bara... Så det våldsamma jag har varit med i mitt liv, alltså det av misshandel, det har alltid varit i Sverige som är till synes ett mycket mer öppet samhälle. Och då tänkte jag att när Tom och Finland blev så gigantisk som han blev plötsligt för några år sedan, men liksom plötsligt tog steg ut och blev liksom konst. Att den här liksom, iver som alla finländska tanterna slickar på det här frimärket med och daskar fast i breven och skickar till alla sina väninnor. Alltså just det absurda att det både ska vara så förbjudet och hemskt, och det ändå finns liksom någon slags i vardagen acceptans i Finland för att alla är nu som de är och ingen lever riktigt upp till de förväntningar som man kan ställa på folk. Men det här i Sverige är tvärtom, att det finns en synbar acceptans för en det ena än det andra, medan det i vardagen kan vara nog så snävt ibland. Mm. Ja, alltså min erfarenhet är ju också, det råkar sig så att den allra första som jag någonsin kom ut till, det här var 1999, så hon gav mig omedelbart förbön och ville då få mig med ärrens kraft då att liksom tycka om flickor. Men alla efter det har ändå liksom reagerat med, alltså det som att det är positivt, men också som att det inte är någon stor grej. Att för liksom att det här stora spöket till mitt huvud så var faktiskt då endast till mitt huvud. Och också nu när jag skrev om PDSM, jag i en fiktiv roman, men ändå så
återväcktes de där rädslorna att nu blir människor illa berörda, nu blir de så här att, alltså att jag skriver om någonting skandalöst eller att jag inte borde skriva så här. Men också här har jag hittills upplevt ändå att alla är ändå inte alls chockerade utan ändå på något vis medvetna om att ja, men det här finns också, det är eventuellt inte någonting som jag gör i mitt liv eller så gör jag det, men att det är i alla fall ingenting suspekt med det hela. Så att en hel del av den här rädslan har ju nog existerat i mitt eget huvud. Så är det, och när du beskriver BDSM i din bok så är det inte spekulativt, utan det är faktiskt en väldigt viktig del av handlingen och en del av romanbygget. Alltså om du jämför med till exempel 50 nyanser av grått som är liksom så här, ja det är så här lallar i BDSM, det är så här handklovar med teddytyg och shit liksom så här, och där blir det ju spekulativt tycker jag och ganska ointressant, medan i ditt fall så handlar det om en lek, en fetisch som faktiskt blir så grav att den hotar både liv och existens ibland. Liksom. Ja. Och det är ju väldigt intressant att följa de mekanismerna. Jag tyckte boken att jag slukar din bok. Jag tyckte den var jättespännande, Kai. Tack ska du ha. Och roligt att höra. Eller som jag skriver, eller var ute efter att beskriva BDSM som en, om jag har förstått att det är för, jag vet inte hur stor del av befolkningen, men i alla fall för en andel, så är det liksom den primära sexuella drivkraften, alltså de här makthierarkierna, underkastelse och det här, ja, att utöva makt. Och att jag ville skriva just den subkulturen som inte har det som en lek eller som någonting som hedonism, utan som har det verkligen som en djup existentiell egenskap i sig och ett, liksom en längtan jämförbar med längtan efter romantik, så kan man uppleva längtan efter underkastelse, och det var det som jag var hoppades jag skulle skriva, och ja. Men det lyckades. I Stockholm har vi en BDSM-klubb för herrar som heter SLM. Och där hade vi en skoputsarslav som tidigare hade varit katolsk präst, men som var avfälling. Jag vet inte om han fick sparken eller slutade själv i kyrkan, men jag frågade honom någon gång och han sa att nej, men det finns en rak linje mellan att vara präst och putsa folks ledarskor. Det är väldigt avancerade tankelekar och det är väldigt spännande fält av liksom energier som rör sig i folks huvuden. Och jag tror att som en någorlunda ordinär läsare så kan man med rätt stor enkelhet följa med djupt in i din bok. Och det blir också, därför blir också gastkrammande och väldigt spännande. Så att det, liksom, det är väldigt intressant. Nu brukar vi brukar av tradition ta emot frågor från alla er som följer vår sändning. Eller om någon följer den, eller båda er som följer den, jag vet inte. Men min Facebook, där jag ska få mina frågor, har gått över till spanska av någon för mig okänd anledning. Så jag kan inte se några frågor. Och det står om så börjar vår tid ta slut här. Men Kai, vi ska då i Helsingfors och ingen annanstans träffas på lördag, du och jag. Och då ska vi prata om Tove Jansson. Och jag ser väldigt mycket fram emot att träffa dig live också igen. Vi har inte setts på sedan pandemin började nu. Så att det, liksom. Det skulle bli hemskt roligt. Och tack Mark för att du tog dig tid att diskutera romanen med mig. Det var jätteintressant att höra också om. Det var jättespännande. Nu uppmanar jag allihopa att genast springa och köpa den här boken på Akademien till exempel, som är en trevlig bokhandel, eller via förlagets hemsida. Nu är jag också bokhora plötsligt. Alla slutar vi där förr eller senare. Men tack så jättemycket allihopa. Och för nu ser vi ses på återseende. Tack ska ni ha allihopa.